kastar ut er, ni är redo att dyka in i veckans nyhetsflod. Jag vet inte om ni såg det här, men idag fortsatte NATO-förhandlingarna. Ulf Kristersson for till Budapest för att få den finaste presentation någonsin av kvinnan som bryter minst i hela Ungern. God morgon, mina damer och herrar. God dag. Jag vill hälsa er välkomna och med särskilt respekt hälsar jag välkommen hans excellens Ulf Kristersson, statsminister i Konungariket Sverige. Hans excellens i Konungariket, vad fan är det på? Det är fan Uffe-puff det där. Varför säger ni? Hans excellens var ju bara där för att kränga JAS-plan. Jag vet inte, blir de så storögda av säljare i Ungern? Så är det inte i Sverige. Jag skulle aldrig ramla in på Elgiganten och gå fram till någon sån tonårig säljare och säga: förlåt, kan ers nåd visa mig till brödrostarna? Går det? Idag